Nei, først og fremst gratulerer med andreplassen. Ja, takk så hemskt mycket. Er du fornøyd? Ja, jeg er veldig fornøyd i dag, for jeg kjente jeg hadde ikke riktig den formen som jeg hadde når jeg vann Vasan, så jeg har slet ganske mye for å bli tvåa, så jeg er nøyd med det. Fortell oss om turen over fjellet. Ja, jeg åpnet veldig hårdt. Jeg lå før Hilde og drog opp før fra starten, så vi, det ble vel liksom at det ble bare jeg og Hilde som lå sammen til slutt. Da. Og så tror jeg det var ungefær vi... Ja, vid 6 kilometer, då släppte jag Hilde för då kände jag att då svarade kroppen inte så som jag ville. Hur var formen? Ja, den har inte varit helt optimal för jag var lite sjuk efter Vasaloppet, men med tanke på de de veckorna som har varit efter Vasan så är jag ändå väldigt förnöjd att bli tvåa. Hur vill du sammanligna Birken med Vasaloppet? Det är ganska stor skillnad för Vasaloppet åker man nästan 2 timmar till. Så det blir liksom en annan trötthet. Här är du, har du ganska hög puls upp för backarna och så. Det blir inte riktigt på samma måte. Tack ska du ha igen, gratulerar. Ja, tack så mycket. Tack.